Jag tror alla vid något tillfälle i alla fall har haft samma lösenord på hela internet. Och det, mina damer och herrar, det är inte en bra idé. För om en hacker lyckas lista ut ditt lösenord så har de helt plötsligt tillgång till allt. Privata bilder, konversationer och till och med i vissa fall dina pengar. Så hur ska man då tänka för att skapa ett lösenord som är lätt att komma ihåg men svårt att komma åt? Om det är så att du väljer ett lösenord själv så ska det vara minst 12 tecken, det ska vara opersonligt och det ska vara unikt. Det enklaste sättet att hålla sig säker, det är att använda sig av en lösenordshanterare. Men om det är så att du inte vill använda en lösenordshanterare så är det tips att slå ihop 4 random ord som inte har någonting med dig att göra. Och någonting som kanske är det viktigaste av allt och har räddat mig från hackare genom åren, det är att alltid, jag repeterar, ha alltid på 2-faktors-autentisering.